Så mina damer och herrar, nu ska vi presentera hur man sminkar en zombie eller en helt vanlig människa till en zombie. Först behöver du som vanligt ett par penslar, ett par tunna och en lite tjockare. Så behöver du vatten i en burk och en sån här svamp och det är allting. Förutom färgerna förstås. Som ni ser så har vi också använt en bakgrundsfärg här i början. Som vi har gjort i vissa matlagningsprogram har vi förberett den nu. Som vi använder svampen till, förslagsvis vit färg eller grå som det är i det här fallet. Då tar man alltså svart färg och penseln. Och så för att göra lite skuggning så tar man ett tunt, lite som fläckar. Bara så där. Och så ska man inte göra så här utan göra åt det hållet. Så ska det bli åka in i huden desto mer. Då fortsätter vi med samma svart färg och samma pensel genom att göra en form av så det ser ut som att kinderna går in lite granna. Och då gör man det genom att göra så här med handen. Kan man göra försiktigt. Tänk på att inte ta alldeles för mycket svart färg som vi har gjort i det här fallet. Utan det ska alltså bli mycket tunnare och mycket finare än vad detta är. Sådär ja. Då använder man samma färg och samma pensel och gör ringar under, oh God. Ringar under ögonen som ska se ut som ringar under ögonen. Lite försiktigt. Tänk på att inte ta för mycket svart färg, glöm aldrig bort det. Sen har en zombie lite ihåliga ögon, i alla fall i detta fall. Och då blir det svart färg runt om själva ögonen också. En zombie använder vanligtvis inte läppstift, men detta är då det svarta till läpparna. Och då använder man samma pensel och samma svarta färg. För att få läpparna svarta helt enkelt. Och då gör man det försiktigt. Vi kan gärna stryka med fingret. Och göra dem lite större. På det här viset. Mycket enkelt. Lite kladdigt. Det går bra.